Ja, vi välkomnar panelen med följande budskap. Sverige har ju ändå fått en integrationsminister och miljöpartisterna i regeringen har fått en överrock. Och vi har fått en vice statsminister, skulle man kunna säga. Men nu säger inte statsminister Stefan Löfven det. Varför säger han inte som det? Eller? Det vore att erkänna ett misstag att nu tillsätta en integrationsminister. För det var ju folk som klagade på att han inte hade det när han bildade sin regering. Sen den andra tanken som smyger sig på, det är att Ylva Johansson då, som ska kunna ta initiativ eller bostäder och utbildning och så. Det här är ju poster som besitts av miljöpartistiska statsråd som har varit ganska svaga i många ögon. Jag tänker på Mehmet Kaplan och Gustav Fridolin nu. Så man kan se det här som någon slags markering mot miljöpartidelen av regeringen. Och naturligtvis en uppgradering av... Alltså det är ju en svår situation nu. Alla de människor som har kommit ska ju integreras till boende och jobb. Och det är klart att det är bra att man tar tag i det. Om Ylva Johansson är rätt person att göra det kan inte jag svara på. Det kanske Thomas kan svara på som har jobbat med henne. Ja, vilken sorts överrock är det här då? Då talar jag inte om... Alltså, som det ser ut så är det ju så att hon ska ju ha rätt att bestämma över dem. Vilket jag tycker skulle kännas jättekonstigt om jag var minister, ärligt talat. Jag tror att Stefan Löfven har skjutit fram positionerna för Socialdemokraterna. Just därför att Miljöpartiet faktiskt, liksom, när de klarar sig igenom den här flyktingkrisen, då visar de att vi vill stanna till varje pris nästan. Nu kan han liksom skjuta fram positionerna och därigenom helt enkelt få bestämmande. Sen är det ett komplicerat sak där, därför att som lagen ser ut så är statsministern liksom, han är chef. Han kan ju peta vilja, han kan peta allihopa och sätta in en helt ny regering. Han kan sätta in... Mig? Ja, aldrig oss. Politiskt ja, men alltså, nej, precis. Men det är ändå så. Han har liksom den här rätten att bestämma över hela regeringen. Och därför kan han göra på det här sättet också. Men jag tror inte Miljöpartiet är glada. Nej, ja, precis. Hur talar man då inne i partistyrelsen på Miljöpartiet just nu? Nej, men jag tror inte de är glada. Men jag tror också att det är många socialdemokrater som är förtvivlade över att den här regeringen inte har levererat mer än vad den har gjort. Och det är ju tankefel i början här med som ju har att göra, det är ju SD som svävar över, eller länge har svävat över hela det svenska politiska samtalet. Och det är det som har gjort att den här integrationsfrågan har varit så inflammerad. Man har inte liksom riktigt vågat ta i den, för man har tyckt att man alltid har behövt förhålla sig till Sverigedemokraterna. Men sen är det ju naturligtvis riktigt att integration handlar ju om två saker. Och det handlar ju i Sverige nu, och det handlar ju om bostäder och jobb. Utbildning. Utbildning. Men utbildning är ju en förutsättning för jobb många gånger. Så att därför så blir det ju... Alltså när man vet Kaplan då i princip håller fast vid det gamla och säger sådana saker som att med sådana här regelverk som säger att det får inte bullra mer än si och så mycket, och man kan inte, och Miljöpartiet aktivt arbetar för att göra mer nationalparker överallt och i princip stryper boendet. Ja, men då kommer man ingenstans med det andra heller. Så det är ju rimligt att det finns att Ylva Johansson får det här mandatet, tycker jag. Det ska sägas också att varken Stefan Löfven eller Ylva Johansson har ju formulerat någonting som vi begriper hittills om hur man ska fixa jobb och bostäder. Alltså det finns en person nu som ska ta ett ökat ansvar, men det finns ingen politik som vi kan skönja. Det är fortfarande så, vi pratade ju igår med Ylva Johansson här, det är en grannlaga uppgift minst. Vi har ju redan nu en pågående bostadskris, plötsligt ska man vad är det som säger att hon skulle klara det här mycket bättre? Nej, men det blir mindre diskussioner, det blir liksom rakare rör från statsministern och statsrådsberedningen, och det gör att med den här rätten som hon har så kommer det gå mycket snabbare att få fram beslut. Men utifrån... ganska tomt i det här raka röret hittills. Ja, men utifrån så ser man ju då, det här är ytterligare ett slag mot regeringskompisen Miljöpartiet. Mm. Hur mycket stryk tål Miljöpartiet? Ja, men alltså, Ylva Johansson, jag såg inte det, men jag kan inte tänka mig att hon skulle kalla det själv för överrock. Nej, det gör hon inte. Hon vägrar gå med på allting som var helt uppenbart. Ja, precis. Så. Men Miljöpartiet är stryktåligt so far. Nej, men det är klart att det är ju problem för dem också med den här skärpta asylreglerna och en rad saker. Men det är också första gången de har hamnat i regeringsställning. Och de är ju inte heller, klarar inte heller alltid av det, eftersom de ibland opponerar på regeringens politik och inte har förstått att de själva är en del av det. Så att nog är det svårt, men jag tror det är ju också så. Vad är alternativen? Eftersom Moderaterna har klargjort att de inte vill ingå en någon typ av samarbete med Socialdemokraterna, och någon måste regera landet. Men man kan inte göra det direkt efter valet. Det här är otänkbart att det skulle hända efter valet. Men nu är det inte så långt kvar, och då kan man göra det.